Kan du berätta om två saker du har lärt dig i det här projektet? Ja, att man ska rita in, liksom med en blyertspenna innan man ska bränna på brännpennan. Gjorde du det här på den här? Ja, det gjorde jag. Men man ser inte det. Har du suddat bort eller? Nej, men här finns lite. Där ser man lite. Men annars har du bränt precis på strecket. Ja, exakt. Bra. Och sen så har jag lärt mig att man kan gnida stearinljus mot, vad heter det, mot sågen. För då går det mycket snabbare. Bra tips.